Hej och varmt välkomna till del 4 i lilla minikursen Att höra Gud. Idag hade jag tänkt att jag ska tala om visioner och syner. Kan Gud tala i bilder? Vet du att Jesus själv säger i Johannes 5 och 19 att han kunde ingenting göra utom det han såg Fadern göra? Och Jesus är ju en mönsterbild på hur vi kan leva och hur vi ska leva. Och han talade ju väldigt ofta i liknelser som var bilder, Jesus. Det är lite fascinerande hur Gud kan tala på det sättet. Jag läste ett sånt där quote från Watchman Nee. Han hade sagt en gång att visions are the Holy Spirit's memory. Att visioner och syner är det minnet som den heliga ande lägger ner i oss. Och det är lättare att komma ihåg en bild än många gånger en ord och hälsningar, eller hur? Ja, vi har ju fått den heliga ande och vi har ju fått inre ögon. Så att vi har möjlighet att ta emot syner och visioner från Gud allihopa. Jag slog upp synonym till ordet vision. Och det är lika med vision är syn då. Uppenbarelse, drömbild och framtidssyn. I grekiskans grundtexten av Nya testamentet så står just de här orden vision och syn står på många fler ord i grekiskan. Så att jag tror det finns många olika sätt att se. Men jag tänkte att vi skulle titta på två slags syn och visioner. För det är det som jag själv har upplevt, som jag vet om. Och som jag har förankrat i Guds ord också. Ja, det andra är också förankrat, men det är det här jag har upplevt i alla fall. Det står ju väldigt mycket i Apostlagärningarna. Så jag tänkte att vi ska börja där i Apostlagärningarna 10. Och vi ska läsa om Cornelius från vers 3. Står det här. Ska vi se. Jag har lyckats alltid slå igen min bibel när jag ska. Det blåser till här och så åker sidorna igen här. 10:3. Här har vi det. En dag omkring 9:e timmen såg han tydligt i en syn hur Guds ängel kom. Kom in till honom och sa: Cornelius. Han stirrade förskräckt på ängeln och frågade: vad är det, Herre? Och ängeln sa: dina böner och dina gåvor har stigit upp till Gud som ett offer han kommer ihåg. Och lite längre ner i vers 7 så står den: ängeln som hade talat med honom var borta, kallade Cornelius till sig två av sina tjänare och en soldat som var en from man och alltid stod till tjänst. Och han förklarade allt sammans för dem och sände dem till Joppe. Alltså, Gud uppenbarade sig genom en ängel, en syn som kom in till Cornelius. Och Cornelius tar den här synen omedelbart till sig och gör som ängeln har bett honom om. Och sen läser vi vidare om Petrus här nu då i vers 9. Nästa dag, medan de ännu var på väg och närmade sig staden, gick Petrus vid 6:e timmen upp på taket för att be. Han blev då hungrig och ville ha något att äta. Medan man gjorde i ordning maten kom han i hänryckning. Han såg himlen öppen och något som liknade en stor linneduk komma ner. Den var fäst i sina fyra hörn och sänktes ner till jorden. Och i den fanns alla slag av jordens fyrfota djur och kräldjur och himmelens fåglar. Och en röst kom till honom och: stiga upp, Petrus, slakta och ät. Petrus sa: nej, herre, det är orent. Han fick en väldigt tydlig syn, en väldigt detaljerad syn. Och någonting som skrämde honom lite grann, för det gick emot då det han hade hört förut. Sen, vad hände sen då? Jo, i vers 19 så står det: medan Petrus ännu tänkte på synen, när anden sa till honom: se, tre män söker dig. Gå ner och följ med dem utan att tveka, för det är jag som har sänt dem.
Där kommer då de här männen som Cornelius har skickat till Petrus. Och vad händer med detta som Gud har visat både Petrus och Cornelius i en syn? Cornelius var ju en hedning, han var ju icke-jude. Och det här var Guds sätt att tala om för Petrus att de här orena djuren han såg, att frälsningen har kommit även till hedningarna till del, inte bara till det judiska folket. Så resultatet av det hela då, det som de såg, det var att Cornelius och hans hus, de blev frälsta och de blev andedöpta och döpta i vatten. Och det är ju även en kallelse i den här synen till Petrus. En kallelse från Gud där han säger att gå ut, gör alla folk till lärjungar, även utanför till er, även till hedningarna. De här synerna var ju väldigt detaljerade. Men de var också väldigt fascinerande, tycker jag, att de gjorde som de hade sett. Cornelius till exempel skickade iväg 3 män omedelbart till Petrus. Det är lite fascinerande. Den andra synen vi ska ta, det här var ju från Nya Testamentet. Och den andra synen vi ska titta på, det är om Elisa ifrån Andra Kungaboken. Andra Kungaboken 6 och 15. Då ska vi se. Och det här var ju... Det hade varit oroligheter här nu och krig med arameerna. Och från vers 15 så står det: när gudsmannen tjänare tidigt på morgonen steg upp och gick ut, se, då hade en här med hästar och vagnar omringat staden. Tjänaren sa till gudsmannen Elisa: o, min herre, vad ska vi ta oss till? Han svarade: frukta inte. De som är med oss är fler än de som är med dem. Och Elisa bad: herre, öppna hans ögon så att han ser. Då öppnade herren tjänarens ögon. Och han fick se att berget var fullt av hästar och vagnar av eld runt omkring Elisa. Det finns ju en andlig verklighet. Och när Gud öppnar våra ögon så kan vi se vad som verkligen sker och försiggår runt omkring oss. Och det här var ju en hälsning, som en bekräftelse att Herren är med. En bekräftelse till Elisas tjänare att jag är med. Så frukta inte. Det tycker jag också är de gångerna när jag har sett syner och fått visioner, så har det ofta varit en bekräftelse att Herren vill tala om att jag är med. Och när jag själv har bett för andra människor, så har det många gånger varit att jag har sett saker som har betytt någonting för deras kallelse. Men det allra vanligaste är ju också att det är vägledning. Precis som Petrus här, att han fick vägledning och kallelse, hur han skulle gå vidare med det som Gud ville. Och ibland kan det vara varning också. Så att det finns säkert många andra sätt som Herren vill förmedla. Men det här är några stycken i alla fall som jag själv har upplevt. Och det jag vill säga då, hur kommer de här bilderna och visionerna? Ja, det är ju på samma sätt som spontana tankar. De blir ju nedlagda framför oss. Det är ju ingenting vi ska konstruera själva. Det är ju Gud själv som ger oss detta. Och när han ger oss, på vilket sätt, är ju inte det som är det centrala, utan det viktigaste är ju budskapet. Vad vill han säga? Vad vill han förmedla? Jag upplever också många gånger att när Gud sänder syner och visioner, så är det att han vill förstärka någonting. Att han vill säga någonting väldigt tydligt många gånger. Men hur gör vi då? Om vi ser någonting och vi kanske inte alltid förstår
Jag har sett saker som jag inte har förstått ibland. Även om visioner och syner inte brukar vara så symboliska som drömmar, utan kan vara ganska tydliga för det mesta. Men det har förekommit att jag inte har förstått allting. Ja, man får be. Man får lägga ner det och be att den heliga ande visar uppenbar vad det är han menar. Och ibland kan det komma kanske en förståelse långt, långt senare vad det är man egentligen har sett. Ibland kan man få syner som gäller att man ska be. Man kan be för något, ett skeende, en person, en stad, ett land. Och då ska man bevara det i sitt hjärta och be för detta. Sen är det ju, hur ser man då? Hur liksom får man det här rent konkret framför näthinnan? Ja, för det är ju just det man får. Det finns ju två sorter som jag ska nämna här nu då. Och det ena är då det som man kallar för stillbild. Det är som en plötsligt placerad bild framför näthinnan. Du ser fortfarande i det naturliga allting naturligt. Men du har den här bilden framför näthinnan mer eller mindre tydlig och mer eller mindre lång tid. Många gånger för mig så har det kommit som en snabb framför ögonen. Snabb, lite genomskinlig bild framför ögonen. Som jag har fått ta fasta på att det är Gud som vill förmedla någonting. Och jag har också upplevt att just de synerna är väldigt vanligt att det kommer när man ber för människor och lägger händerna på människor. Att det kan vara någonting som Gud vill förmedla. Många gånger får man ju också ord samtidigt som man får en bild eller en syn. De här synerna är väldigt lätta att missa. Det är väldigt lätt att inte ta det på allvar. Men jag tror att Herren vill tala och öppna just våra inre ögon så att vi tar fasta på det här mycket mer. Inte vara rädda för detta. Det är som sagt, Jesus, han gjorde allt vad han såg Fadern göra. Och vi ska ju göra likadant som Jesus gjorde. Det andra är då vad vi kan kalla en öppen vision. Det är som en mer detaljerad film framför dina ögon. Ofta är den mycket tydligare och ofta håller den på mycket längre. Den kan också vara mer symbolisk i de här längre visionerna. Men det brukar ändå vara en tydlig innebörd i det hela. Det är som de här visionerna jag läste upp i både Nya och Gamla Testamentet. Det är ju en längre filmsekvens kan man säga som både Elisa och Petrus såg framför sig. De här kommer ju ofta när man är i bön. Fast det är ju inget man själv liksom framkalla, utan plötsligt så är de bara där. Och ibland kan det vara saker som man ska bevara i sitt hjärta och be igenom för olika saker. Och ibland är det en bekräftelse på andra saker och ibland är det en hälsning vad som komma skall framöver i framtiden. Jag har ju två vittnesbörd den här gången och det gäller dels det här med en liten bild framför och det andra är en liten längre öppen vision. Den första handlar inte om, det var inte jag som fick den, utan vi var i en liten bönegrupp för många år sedan. Vi satt samlade lite unga människor och vi började be och så märkte vi att en kille i tystnade och satt alldeles tyst väldigt länge. Och till slut så säger den här ganska unga killen: jag ser någonting. Och det här var ganska nytt för oss då, vi hade aldrig upplevt det. Jag ser någonting. Och så började han skratta lite för han tyckte det var lite genant. Jag ser något som ser ut som en livmoder, sa han. Eller någon som kan förstå vad det här är för någonting. Nej, vänta nu, sa han.
är det någon här som har problem med att bli gravid? För det vi var gifta på, vi var unga men vi var gifta allihopa. Och då var det en man och en kvinna där som blev väldigt berörda. Och kvinnan började gråta. Och då talade hon om att de hade försökt att få ett litet barn. Och det har blivit missfall flera gånger. Och den här synen som killen såg, den ledde ju till att vi allihopa kände en oerhörd nöd. Och vi la händerna på dem. Både och bad för dem. Att Gud skulle hela det här som var fel i livmodern. Och att de skulle få bli välsignade med ett barn. Det var väldigt modigt gjort av den här killen att berätta den här synen. Men det var väldigt, väldigt viktigt att han gjorde det. Det resulterade i att 9 månader, 3 veckor senare så fick de en liten flicka. Och nu har den här familjen 4 barn. Gud är god. Det här var en bekräftelse för den här unga paret att Herren hade sett dem. Och det födde också tro för dem. Tro att Herren kunde hela det som var fel i hennes livmoder. Vilket han också gjorde. Visst är det underbart. Jag själv har en berättelse som jag har sett syner många gånger. Men det jag ska berätta nu helade mig på insidan. Det var så här att för många år sedan när jag var 28 år så miste jag min biologiska pappa. Han dog i cancer. Och det var väldigt jobbigt, tufft för mig. Jag hade precis fått vårt 4:e barn och vi hade inte möjlighet att åka ner och vara med vid pappas sjukbädd så mycket. Han var inbiten jägare, min pappa, och han älskade att vara ute i skog och mark. Och jag var med honom några gånger och inte jaga men ute i skogen. Och han var helt fascinerad och begeistrad av djur. Han älskade råa djur och även om han jagade då så. Och när min pappa dog så var jag ute på samma kväll och gick med vår hund. Jag hade en stor collie på den tiden. Och då kom det 2 stycken rådjur. Vi bodde i stan då och de hoppade fram precis framför mig och hunden. Och det ena rådjuret stannar fast att hunden skäller helt hysteriskt. Stannar jättenära. Max 2-3 meter ifrån mig. Står helt still. Och så vänder sig rådjuret om och så tittar det på mig länge, medan hunden vrålskäller. Men det fanns ingen tendens till att rådjuret på något sätt var aggressivt, utan jag upplevde det som någonting övernaturligt. Eftersom jag gick och grät och var ledsen för att min far hade gått bort, så kändes det som en slags tröst på något sätt, en hälsning eller vad, kalla det vad du vill. Livet gick vidare och det gick många år. Det gick över 30 år efter, inte 30 år men över 20 år efter detta så skulle vi få besök i vår församling av Andy och Gunilla Glover. Och de skulle ha en helg och tala om Faders hart. Och jag kommer dit och fylld av förväntan på vad Gud vill göra i mitt liv och tycker det ska bli underbart. Och ta emot vad Herren har tänkt att ge mig. Och när jag sitter där fredagen och lördagen så fylls jag av sån sorg. Och börjar tänka på min egen pappa, biologiska pappa som gick bort alldeles för tidigt. Och det medförde en massa tråkigheter i vår familj och så. Och jag blev väldigt sorgsen. Och jag tänker rationellt, men jag kan inte hindra liksom känslan att komma över mig att det blir jobbigt. Och i samma veva så kallar
de fram för lite förbön där man kan möta Herren. Och jag går fram för förbön och de ber. Och när jag står där och ber så får jag en syn som är så otroligt tydlig. Jag ser ett rådjur framför mig som hoppar fram, ställer sig jättenära, fäster sina ögon på mig länge. Och så ser jag in i de här rådjursögonen som sakta förändras till Jesu ögon och Jesu ansikte. Och så hör jag Herren säga: jag har alltid varit med dig, även när det har varit svåra tider. Jag har alltid varit med dig och kommer alltid att fortsätta vara med dig. Och sen försvinner bilden och jag hör ingenting mer. Men jag fylldes av en sån oerhörd kärlek. Och jag visste att Herren har sett allt. Han har förstått allt. Och den här sorgen som jag inte ens var medveten om att jag bar på, den försvann. Och jag fylldes av en glädje, en visshet om att Herren är med. I svåra stunder och i bra stunder. Han är alltid med. För mig betyder det oerhört mycket. Och det är ju så när Gud vill säga någonting, när han talar och förtydligar med bilder, att det blir så pass mycket mer, det blir så pass mycket tydligare. Och man glömmer det aldrig, precis som han Vachmani sa, att det är minne från den heliga ande, minnesbild från den heliga ande. Därför så vill jag uppmuntra dig och ge dig en uppgift. Och det är ifrån Habakkuk 2 och vers 1 och 3. Där det står, ska vi se, nu slog jag nog igen det också tyvärr. Ja. 1 och 3. Där står det: jag vill stå på min vaktpost och ställa mig i tornet. Jag vill spana och se vad han ska tala till mig och vilket svar jag ska få på min klagan. Herren svarade till mig och sa: skriv upp synen, rista in den på skrivtavlor så att den lätt går att läsa. Och så vidare. Jag vill be den här veckan om att Gud öppnar dina inre ögon och så skriv upp om du har sett någonting. Så får vi höra vad Herren har visat dig för någonting. Nu ber vi. Tack Jesus och tack Helige Ande att du välsignar var och en som tittar och lyssnar här. Tack att du öppnar deras inre ögon. Att du talar till dem de här veckan som kommer. Ge dem syner och bilder från ditt hjärta. Och ge dem förståelse vad det är för någonting de ser. Tack för din välsignelse nu. Och beskydd över var och en i Jesu namn. Amen. Och nästa gång, då ska jag tala om vad är ett remaord och tala Gud personligt till oss genom sitt ord. Ha en välsignad vecka. Gud välsigne dig. Tack för det tittade. Hej!